över både bollen och Martin Dahlin. Straffspark. Och den sköter Claes Ingesson. Och den skjuter Claes Ingesson också i mål. Matchens enda oändligt viktiga mål. Utan Dahlin hade det inte kommit till. Kvalmatch nummer 2, Bulgarien på Råsunda. Vi vinner med 2-0. Och det första målet görs på nick, ja, av Martin Dahlin. Tredje VM-kvalmatchen. Israel borta, 3-1. Och nytt nickmål av Dahlin. Fjärde kvalmatchen, Frankrike-Paris i våras. Och Sverige tar mot alla tips ledningen. Genom, ja, naturligtvis, Martin Dahlin. Han stressar. Både uteförsvarare och målvakt till misstag. Ett misstag som han sedan utnyttjar med hela sin målglöd. Att Sverige sen förlorade matchen med 1-2 var knappast Dahlins fel. I den femte VM-kvalmatchen, Österrike på Råsunda, stod Martin över som målgörare. Liksom i femlingen mot Israel. Men sen fick vi lita till honom igen. I 0-1-underläge mot Frankrike var vi illa ute till strax före slutet. Då dyker Martin Dahlin fram på Jonas Terns djupa framspelning och gnider bollen förbi målvakten. Vi får 1-1 i matchen och har kvar den stora möjligheten till VM-spel. 0-1-underläge också mot Bulgarien i Sofia när Martin på nästan egen hand snor sig loss och i steget skjuter 1-1. Återigen en poäng räddad. Och så då igår på nytt 0-1-underläge när Dahlin nästan exakt kopierar detta sitt mål från Bulgarien. Bara det att nu är det Finland som får kapitulera. 1-1 blir ju sen 3-1 med ytterligare ett Dahlin-mål och till slut 3-2. Det har vi ju alla kvar på näthinnan. Men hur började egentligen Martin Dahlins karriär i större sammanhang? Minns ni hans första allsvenska mål 1988? Thomas Ravelli i Östermålet. Ja, det var Jonas Stern som slog ett mycket bra inlägg, så jag bara tog bollen vidare. Och du blev ganska glad? Jag blev mycket glad. Det var både det avgörande målet och mitt första allsvenska mål. Dahlin blev skyttekung. Och svensk mästare i MFF-tröjan. Men han fick också smällar. Blev skadad. Och tappade självförtroendet. Men han tog för sig med vassa armbågar. Titta på österspelaren här, nummer 8. Och Martin blev riksbuse. Men hittade självförtroendet. Och målkänslan igen. Och så blev han proffs i Tyskland. Så nu är det USA som gäller.